Hallå podden! Hallå! Vi är alltid samma hallå. Och välkomna till avsnitt 12. Ja, ja precis. Tommy ska hämta lite kaffe så jag kör introt. Mm. Ja, vi är inte så strukturerade så att vi typ tar kaffekoppen en minut innan. Det var vi faktiskt. Men vi gick igenom manuset igen. Du ska bara prata dit. Ja, jag ska prata till, till podden, micken faktiskt. Det var alldeles för kul för att prata om det här ämnet. För det här är ett ämne som berör oss. Och ibland även känslomässigt för att det kan sätta fart på magen. Men idag ska vi prata om hur man presterar mera med bikarbonat. Och kan inte du då börja med att förklara vad prestera mera är ja. I poddväg? Visst kan jag det, så kan du få äran att förklara för mig vad bikarbonat är. Mm. Mm. Prestera mera är en utbildningsplattform som drivs av mig själv, Simon, och min kollega Tommy Ivarsson här. Kollega i fancy. Ja, fortsätt. Ja, min ekorre egentligen, för han är som en stor squirrel factor och reagerar på när man skojar. Vi är två som kan biomedicin från Halmstad universitet och så bryter vi ner forskning till någonting som ni kan prestera mera med till namnet på podden. Och som sagt, vi har pratat lite grann om hur ni presterar mera med genom att fasta, hur ni presterar mera genom kolhydrater, koffein. Har vi inte sagt den? Men det är bra. Och i dagens avsnitt ska vi ta... Omega 3 var det senast. Ja, jag tänkte på ifall vi har haft koffein. Nej, det var det inte. Det var värme senast. Du ser, alltså en stora squirrel factor eller han. Visst ni faktiskt att vi har den mest episka personen i vårt här man-to-man relationship är Simmy. Ja, han är så smart. Det händer ingenting om inte Simmy är med. Så att det är bara Simon, inget händer. Nej. Bara Tommy, inget händer. Nej, men Simmy. När Simmy kommer till liv. Mm. När en bra diskussion har bubblats lite grann, då kommer så mycket underbara idéer och slutsummeringar, slutklämma på allt möjligt. Ja, det är nice. Ja, och det är, i detta fallet så är det podcasten verkligen. Så det här är Simmy i levande format. Varför ska de ens bry sig om bikarbonat? Ja, bikarbonat är väl en av de mer potenta ergogena tillskotten som faktiskt kan inköpas. Du hittar det ju i princip lite överallt i livsmedelsbutiker. Det brukar stå en sån här liten Santa Maria eller kryddpåse med bikarbonat. Mm. Eller natriumbikarbonat, tror jag den heter. Natriumväte bikarbonat kanske med. Nej. Sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate, ja, precis. Ja. Natrium. Krångla nu inte till saker och ting här. Nej, man får läsa ut alla de här stora bokstäverna i konstiga beteckningar. Så utöver kolhydrater, koffein och kanske även kreatin så är bikarbonat en av de absolut mest potenta. Ja. Nackdelen då, när vi kommer till den praktiska aspekten, är ju att det är ingen som kan ta bikarbonat för magen rasar varje gång. Ja, alltså var det inte någon sån där, alltså 90, alltså för att du ska få något som kallas för ergogen effekt, alltså prestationshöjande effekt, så behöver man inta... i alla fall 0,3 gram per kilo kroppsvikt. Hos en normal lean person, alltså om man är överviktig, så hade jag sagt att det är jätteelakt att ta 0,3. Mm. Men tar man det, så var det inte 90% eller något sånt där som fick magras. Jo, 9 av 10 är helt körda. Det är helt otroligt. Så Simon, du får den stora, stora vackra uppgiften att bara dra lite snabbt och förklara vad är bikarbonat. Mm. Bikarbonat är, eller ja precis, i våran kropp så använder vi bikarbonat hela tiden egentligen för att hålla en balans. För att vi skapar hela tiden alltså vätejoner för att driva våran kropp framåt. När glykolysen går igenom så produceras det vätejoner, och bikarbonater är ett sätt att helt enkelt knyta upp dem, kan man säga. Och så andas vi ut dem. Först blir det kolsyra och sen så andas vi ut det via koldioxid och vatten. Och det är nämligen så att bikarbonat står för 20% tror jag utav den totala hanteringen utav vätejoner i blodet. Och det är detta som är det absolut viktigaste, för den balansen, eller pH-balansen som vi har, är en väldigt kraftig indikation på muskeltrötthet egentligen. På när vi känner liksom att det går inte längre, alltså man har för mycket syra. Och det är där bikarbonaten är intressant. Den kan knyta upp lite vätejoner och man kan hålla på lite längre egentligen. Men i det vanliga tal så funkar det alldeles utmärkt. Alltså våra njurar hanterar en stor del av vätejonerna.
Andningen, lungor. Lungor och andningen, definitivt. Vi andas ju hårdare vi pushar, desto mer frekvent andas vi ju. Ja, för att bli av med vätejonerna. Ja, precis, precis. Men när det inte räcker till och kroppen inte hinner att ta bort dem, så är det liksom, vi kan buffra lite grann helt enkelt. Alltså vi har ett buffringssystem. Men så fort vårt pH går ner till, från vad är det, 7,45 till 0, är det 7,35, alltså 0, ja, från 7,4 ner till 7,35. Ja, alltså det är 0,05 enhet. Så är det surt. Mm. Då är det en sur miljö. Så att kunna buffra lite och orka de här extra metrarna är, har visat sig vara väldigt potent för prestationsatleter. Och då pratar vi främst här då högpresterande. Alltså under intensiva pass och i alla fall när det gäller den här biten, när det gäller att hantera laktat eller när det gäller att hantera vätejoner, så är det under de intensiva passen som det gäller. Ja, och det är väl också det som är lättast att studera. Mm. Det är inte jättelätt att studera, eller ja, tid till utmattning har man ju tittat på, men då har det inte varit signifikanta förbättringar. Utan det man har sett är ju det som är mer teoretiskt. Man har sett att man kan orka hålla på i sprints egentligen, eller 4 minuter har man sett. Jag tror att en liten sweet spot på 7 minuter, där har man väl bäst effekt, tror jag. Det blir väldigt mycket teoretiskt. Om nu 9 av 10 får mageras, så är det ju ganska så sample size i studierna som försvinner. Ja, man får, men vad man har, vi ska, nej, gå in, de har alla kontrollerat. Ja, de har alla kontrollerat. De har ju via kapslar och så har de tatt det via mat och sådär för att undvika det. Men snittet är 1,7%. Presterar du bättre vetenskapligt sett, och det är en summering av 38 studier. Och det är bra. Och det är ungefär samma klass som koffein nästan. Men varken koffein eller bikarbonat får man säga är prestationshöjande ämnen. Inte enligt de här reglementerna som finns i alla fall. Nej, det får man faktiskt inte säga. Men man vet att det buffrar mjölksyra, och sen så får man ta det lite därifrån. Man får inte använda claimsen från EFSA. Men det spelar ingen roll. Det spelar verkligen ingen roll. Kommer till det här med lite mer, när det inte, när vi inte pratar högintensivt, vi kanske snackar lite train low, så finns det faktiskt en hel del effekter där med, även gällande mitokondriebiogenes, som det säkert heter. Mm. Att du får mer mitokondrier. Ja, jo, ja, det får, du får signaleringen till mer mitokondrier. Mm. Mm. Och det är ju den här signaleringen, för att, alltså, kommer du ihåg när vi pratade om det, något poddavsnitt har vi nämnt att vi har egentligen överkapacitet utav mitokondrier. Men ändå så verkar det bra att ha mycket signalering. Mm, mm. Och det kan vara allt från förflyttningen utav mitokondrier till cellmembranen till en effektivare position. Alltså själva signaleringen till mitokondrieaktivitet egentligen, mm, har visat sig vara högre med bikarbonatintag. Och där är det spännande. Där är det spännande. Kommer du ihåg varför? Alltså av den enkla anledningen att mer signalering är att du får en train low-effekt. Även om du nu använder carbs, kolhydrater under din träning, du ligger högt intensitet, du kan verkligen pusha dig ordentligt. Men har du då bikarbonat i systemet, eller bakpulver, mm, eller you name it, i systemet, så kan du få en ökad mitokondriesignalering. Så du får train low-effekterna, men du får samtidigt train high-kvaliteten och de effekterna. Mm, mm, mm. Och det här är riktigt awesome. Ja, det är riktigt intressant. Alltså det är riktigt, riktigt intressant. Jag tror att det var 30% mer signalering än placebo-grupper. Nu är väl det så här 30% hit och 70% dit. Det är väl svårt liksom att ta det till någonting, men procent är alltid så här lurigt, för det kan ju vara från 0,7 till 0,8. Men jag vet att har man tagit på de klassiska train low-pass som man haft, då pratar man ofta om upp mot 60-70% ökad signalering på samma pass ifall man kör de train low. Mm, mm. Men där är effekterna för stora, för att man har ju sänkt kvalitet på passet. Mm. Och man är i ett redan tömt läge, så då blir liksom det fördunklar egentligen effekten utav själva signaleringen. Det viktiga är att man har en kvalitet i kvalitetspass. Så det här kan man både få kvalitet i kvalitetspassen och en signalering. Så det är intressant alltså. Det är i sin linda många gånger, men teorin finns där och nu börjar det även bekräftas med människor. That is awesome. That is awesome. That men is hur, awesome. Lite tips då, hur vi kan få i oss det här lilla vita pulvret utan att magen ska rasa. Ja, herregud. Alltså det blir en vulkan. Alltså, varför får man ont? Vad är det som händer?
Vad är det som händer? Varför får vi magras egentligen? Eller vi kan säga, finns ju en miljon anledningar med varför vi får det utav just bikarbonat. Eller var kanske vi kan säga. Var får man magraset? Tjocktarm. Tjocktarm. Det är alltså inte egentligen i magen som det största problemet ligger. Även ifall det, man, ja, man kan känna sig lite bloatad, lite, så här, lite vätskefylld och sådär, ja, lite spänd. Men du har ju inte magknip. Nej, precis, precis. Utan det är egentligen i tjocktarmen. Och när det är om bikarbonaten kommer ner dit och inte har hunnit att tas upp än, vilket kan hända om man till exempel tar det på fastande mage, man har ingenting som är i vägen, man tar det i för stor dos, det hinns inte tas upp, då kan man få en riktig ett långt besök eller flera besök på toaletten. Och det har vi båda, ja, alldeles med. Inte samtidigt på toa, men vi kör så här skyttetrafik liksom, när båda har serieladdat inför 5 km tröskeln var det fredag. Så ja, alltså inte alla tröskar som blivit av. Nej, nu har vi lärt oss liksom, jag har en jättekänslig mage, så jag måste verkligen tänka på hur kan jag få effekterna utan att alltså få bieffekterna. Mm. Det är jättesvårt. Ja, det där är det är det du vill försöka lösa. Mm, och det är som sagt då, hur får man i sig det här utan att det kraschar ihop fullständigt? Det absolut bästa sättet, det är vid att serieladda egentligen. Ska man ta det akut, då är det upp till 90% som känner en någon form av obehag. Det är inte allihopa som får magras i form av toabesök, men väldigt, väldigt, väldigt många får det. Så då kan man egentligen serieladda. Och här är en studie som jag tog upp som visade detta. Det var en studie på väldigt, väldigt duktiga cyklister. Se om inte jag kan kolla här vilket syreupptag de hade, för det brukar vara bra här. 66,7 plus minus 8 i syreupptag. Så det är alltså... Nu är det som jag, det står 66,8 står det. Du också säger, du läser inte det som står. Vad sa jag? 66,7. Sa jag 66,7? Ja, alltså vi har det inspelat. Så jag... Det finns ju inte ens en 7 i siffran. Nej. Ja, det är intressant. 66,8 plus minus 8,4 milliliter syreupptag hade dessa gubbar i alla fall. Och det är riktigt bra gubbar. Och allihopa fick genomföra 3 stycken upplägg. Ena upplägget var att de givetvis fick placebo i 3 stycken dagar, varvid den fjärde dagen fick en akut laddning på 0,3 gram per kilo kroppsvikt bikarbonat. Och det blir ungefär då 0,3, säg väger du 70 kilo, så är vi uppe på ungefär 21 gram. Ja. Ja, det är krokarna. Ja, precis. Jag tror inte de är... Det var ju 21 gram för alla elever som vägde 70 kilo. Och sen så ett par veckor senare så fick de istället utföra... De visste inte vilket protokoll, utan det är det som ändå är kraft, alltså det kraftfulla i det hela. Så fick de istället köra en serieladdning. Och då fick de 0,4 gram per kilo kroppsvikt utsmetad på 3 gånger per dag. Och då var det 0,4 blir 4 gånger 7, 28 gram. 28 genom 4 är... Nej, 28 genom 3 menar. 28 genom 3 är... 9,3333. 9,3333. Ja, alltså typ nästan 10 gram egentligen då. Fast på 3 måltider. Eller på 3 intag. Och sen också fick de vara sin egen placebo-grupp. Att de fick liksom placebo, även uppladdning och även under själva tävlingsdagen. Stämde våran beräkning där? Jag tror det. Fick de inte 0,4 totalt var det? Eller fick de 0,4 per dos? Nej, 0,4 totalt per dag. Aha. Ja, och då blir det 9,9,9-ish. Ja. 9,9,9 blir 27. 28 borde bli då precis 0,333. Ja. 9,3. Vi säger att det. Jag har inte själv räknat på den där. Jag litar på Simons beräkning just där. Ja, men vad? 9 plus 9 är 18. Plus 9 är 27. Ja. Surprise, det måste bli exakt. Då fick de ju 27 gram. Ja, och vad sa jag nu då? Ja, då fick de ju 9 gram per dos. Ja. Just det, det var ju det jag funderade på. Jag har ju faktiskt den här. Så kan ni få se, ni som kollar på via YouTube, ni kan ju få se hela förklaringen i studien här. Mm. Att de fick 0,4 gram i 3 equal doses, alltså 9,3 gram. Om de vägde 70 kilo.
Och de vägde mellan 73 plus minus 8 kilo. Så det var, vissa var lite lättare och vissa var lite kraftfullare. Det är lite, så väger du 100 kilo så är 0,4, det är 40 gram per dos. Ja, alltså jag har tagit 50 gram, det gör jag aldrig om. Det men... är riktigt mycket. Väger du 70 kanske det är, vad sa vi då, 28 gram då. I varje dos. Ja, det är mycket. Det är mycket. Är det verkligen 28 gram, 3 equal doses med 0,4 gram per dos? Det är ju 28 gram per dos. Nej. Utan, nej, det var totalt över dem. Ja, precis. Alltså, det här är... Ja, nej, alltså det här är day one. Ah. Är du med? Det är dag 1, 2, 3. Och sen var detta i 3 equal doses. Så 0,4 var smetat på 3 doser. Ja, det är med. Ja. Det märks att jag inte riktigt precis har läst den här studien. Ah, Simon nej. Satt och grottade och nördade sig lite i den här... Ja, alltså jag tycker det är kul. Precis innan. Det här är väldigt, väldigt intressant. Och sen så tog de samples, alltså blodtester, före cyklingen och efter cyklingen för att mäta egentligen vilka nivåer fick man utav bikamrat eller placebo egentligen efter serieladdning eller akutladdning. Tittar man på det sen liksom på en liten fin graf här, så kan man se att alltså, de som körde akut laddning 0,3 precis innan tävlingen, eller jag tror det var 60 minuter, nej 90 minuter innan var det, de fick mycket, mycket högre än både serieladdning och givetvis placebo. Serieladdning var på andra plats där, ja. Mm. Och vilket indikerar liksom, alltså om vi tar bikamrat och inte tränar, så kvarstår inte effekten. Så det är kroppen vill ha en homeostas, så den kommer ju att egentligen sluta att återfiltrera bikarbonaten eller skapa bikarbonat via njurarna, utan det kommer att successivt gå tillbaka till status quo. Ungefär, vad sa du där? Ungefär 24 timmar liksom, så är det helt alltså nere på normalnivåer. Det kan vara bra att ha koll på att man, ja, då ska det alltså vara lugnt dagen efter igen. Du ska vara, och därför du måste buffra då en gång per dag, flera dagar för att... För buffrar man lite igen så fick man lite öka det här. Och det är ändå det som är intressant för den här studien. För att de som har väldigt känslig mage och inte kan ta en akut laddning om 20 gram, utan måste ta den liksom till måltid kanske med mellan 8 och 10 gram. Alltså halvera det. Då har man fortfarande effekt. För tittar man sen på skillnaden i wattutveckling, eller alltså från placebo eller från deras bästa tid till akutladdning, serieladdning eller placebo då, så kan man säga att alltså 7 av 8 blev bättre om de använde antingen serieladdning eller akutladdning. Så allihopa förutom en, och han fick ont i magen. Det kom alltid någon och, eller så fick han bara inte bättre. Nej, det står här kanske... All three incidents reported mild bloating and nausea after the acute loading trial. Och sen så har vi här 5 av 8 producerade det bästa genom akut laddning, och 7 av 8 presterade bättre med antingen akut eller serie. Men jag vet inte vad som hände med den 8:e gubben. Jag läste det och fått tusan var det. Ja, men det vi kan hitta honom annars. Vi antar att han kraschade ihop. Högst troligt. Och vi säger han oss. För att det var 8 män i den här studien. Och bara för att vara lite så här praktiskt relevant än en gång, så de här 20-30 grammen bikarbonat eller 0,3 gram per kilo kroppsvikt går att få i sig via muffins. Vi har gjort den beräkningen och det är ganska exakt. Om man får ett recept som finns på Google, du googlar muffins recept och så får du ICAs egna där. Ja, jag tror ICA var första träffen. Och mängden bakpulver då i varje muffins, eller i en sats muffins som ger så här många muffins, innebar att du behöver äta 125 muffins för en ergogen dos. Så det kan ju vara en himla fiffig grej om du ändå ska kolhydratladda. Ja, det där är ju 2-1. Ja, precis. Och ska du då även då lägga upp så du äter lite, vad blir det kanske? Ja, 3 gånger liksom. 20 muffins till frukost. Nej, 3 laddningar nu. Ja, över 3 dagar med. Ja, 3 laddningar. 3 laddningar var du. Tre laddningar till. Vi tar 125 muffins genom 3. Ja. Ja, det är, där är typ 42 muffins. Ja, det är jobbigt. Till frukost, 42 muffins till lunch och 42 muffins till en sen middag. Ja, det är väl middagen egentligen som jag tror är möjlig liksom. Alltså sitter man och kollar på långfilm, då har man ju, då är ju, alltså näven kan ju vara i godisskålen under hela filmen. Seriously, hur mycket? Jag måste googla lite här nu. Ja, det är, alltså...
nevertheless, i den här studien så kunde man se att den akuta laddningen, den är givetvis bättre än serieladdningen, för att kroppen kommer att vilja gå mot en homeostas. Alltså, dricker du kaffe så efter 5 timmar så har du hälften av koffeinet kvar. Så då är det därför vi gärna vill dricka kaffe på kanske morgonen och på efter lunch. Men tar man bara en serieladdning, om man har en känsla mage, vilket till exempel jag har, så kör jag en serieladdning och sen på tävlingsdagen så då tar jag i mig 0,2 gram så jag bara upprätthåller lite grann till, och då har jag ungefär akut laddningsdos. This is opti. Alltså, nej, jag fastnar med muffinsarna. Han hittar bara, nu är han inne på muffinsarna här. Vad hittar du nu då? 100 gram muffins innehåller 50% kolhydrater ungefär. Mm-hmm. 54 till och med. 54 gram kolhydrater. Så om vi tar alltså då, 10 muffins är 540. 100 muffins är 5. Ja, fast en muffins väger inte 100 gram. Nej, just det. En muffins väger ungefär 40 gram. 30 gram. Ja. Så du får ju ungefär 20 gram kanske kolhydrater per muffins. Men är vi då uppe på en 40 muffins här, så det är ju 800 gram. Du är klar där. Du är laddad och färdig. Ja, det är jag. Till frukost. Till frukost. Ja. Och så kommer du att ha ett kaloriintag där som är ändå närmare upp mot 10-12 000 kalorier då. Ja, så ser du inte bra sen, då är det något som är... Eller så tar du en skopa bikarbonat istället. Ja, man ska säga, det är inte jättegott. Men det är väldigt, väldigt bra ifall om man ska tävla rent intensivt. Mm. Rent intensivt. Ska man köra egentligen 10 km och uppåt, då får bikarbonat en mindre och mindre effekt. Men alltså till exempel, som säger att man ska säga att man är triatlet och man ska hålla, alltså man vet om att tempot är svinhögt i början i simningen, alltså kan inte bikarbonat vara intressant då för att liksom hålla en tät grupp i simningen? Jo, men absolut. Absolut. Ta det på snabba fötter och följer dem. Mm. Så att alltså det finns, oavsett hur man än vänder och rider på det, så är bikarbonat bra egentligen. På väldigt många olika sätt. I rätt doser. I rätt doser. Det var också en sån här grej när vi kommer in till triatleter och till långdistanslöpare och de här som aldrig slutar springa eller cykla. Ketoneffektiviseringen av bikarbonat är också en episod i sig förvisso. Men Simon nördar lite där. Jag gick in lite djupare där. Alltså om man bara ett intag utav 5 gram per dag. Alltså om du äter en väldigt låg kaloridiet eller en hög fett och hög proteindiet, att man är lite grann i acidos. Det finns inte jättemånga studier på som skulle säga att det är egentligen farligt. Men bara 5 gram per dag gör att man egentligen reglerade upp pH med, vad var det nu, 0,08. Och yep. Det skapar en ökad ketonproduktion och en ökad lipolys. Alltså egentligen frisättning utav fettsyror. Utav fettsyror egentligen. Och kommer ni ihåg som vi sa tidigare så var det, om du håller 7,40 så 7,35 är acidos. Alltså en sänkning med 0,05. Och här då med bikarbonat så fick de en höjning med 0,08. Ja. Så att så man blev egentligen basiska. Så man blev egentligen en alkalos med hjälp av bara 5 gram. Just det, 5 gram dagen, det där är ingenting. Det klarar vem som helst, kan garantera. Ja, det var verkligen. Så då blir det lite intressant liksom. Och det diskuteras ju lite grann om att vi har en kost som kan ge oss lite en kraftigare acidos egentligen. Men alltså bieffekterna, eller liksom, det finns inga långtgående studier som visar på att det skulle vara negativt eller skadligt på något sätt. Men acidos. Ja, eller alltså det finns inte att den acidosen som vi kan ha med våran kost egentligen skulle inducera några liksom så här diabetes typ 2 sjukdomar eller sånt. Nej, men det är ändå det man diskuterar om liksom. På forum kan man läsa att du ska äta alkalisk mat. Åh, vad heter den här shaken? Ja, just det. Jo. Det finns en shake gjord på majsstärkelse som ska göra eller vatten i så blir det basiskt. Ja, vad heter den nu igen? PH9. PH9, ja det där är ju, ja just det, PH9. Det var en av de roligare grejerna på länge. Det var fitnessfestivalen för typ 2 år sedan. Nej, alltså det finns inte, det finns inte. Men däremot så man vet effekterna av att vara i acidos. Kan man säga att när man väl inducerar det i kroppen, man får lägre testosteronfrisättning, man får mindre tillväxthormonfrisättning, man får mindre lipolys, man får ökade kortisonnivåer. Så att alltså
Att kunna uppreglera acidosen med 5 gram om man skulle vara liksom i en kraftig ketos eller på en enorm diet som den här gruppen var, kraftigt överviktiga som låg på proteindiet, att de kom upp till ett alkaliskt läge, egentligen över normal pH-balans. Det är intressant med bara 5 gram. Mm, ja, verkligen. Så bikarbonat är ju ett av våra, det är enkelt sätt att liksom justera pH i kroppen. De ökar mängden ketonkroppar med 20%. Ja. Mm. Ja. Himla häftigt. Ska vi summera ner detta? För att vi har varit en hel del, ganska mycket teori här. Ja, det gör vi. Bikarbonat är awesome. Ja, 125 muffins. 125 muffins. Börja tugga. Eller så tar du akut laddning om 0,3 gram per kilo kroppsvikt. Det kan du också göra. Eller så tar du laddningsdosen om 0,4 gram per kilo kroppsvikt och 3 dagar. Och sen så avslutar du med 0,2 samma dag som du ska tävla. Och se till att det är 60-90 gram innan tävling. Och de här 0,4 grammen varje dag skulle du splitta på 3 ja. Intag per dag. Annars så blir det väldigt irrelevant att ha 0,4 istället för 0,3 akutdos. Ja. Nej, men, och jag själv, jag leker med den när jag kör många av mina riktigt, riktigt tuffa 4-minutare för att komma ur lite grann, alltså, komma ur vissa platåer. Man kanske kommer på en viss hastighet, når inte bättre. Då kan jag ta och skjuta till mig lite extra koffein, bikarbonat och se till att jag är riktigt utladdad. Och så bara bra, nu har jag satt en ny nivå. Alltså utladdad? Alltså uppladdad. Jaha. Uppladdad. Jag bara, du är som du säger, men eldriven liten apparat som bara bad joke. Nej, men verkligen liksom, alltså man ska se det som ett verktyg, precis som att om nu tar jag på mig spikskorna för att jag vill springa lite fortare. Man vill ha den här typen av effekt liksom för att nå, komma över platåer. Och då är det intressant även i träningssyfte. Väldigt smidigt. Och de här då 5 grammen skulle man i princip kunna hålla över en hel tävlingssäsong, alltså 5 gram om dagen. Ja, absolut. Bara för att hålla upp train low effekten. Ja, men bara göra det här. Om vi tar den här studien igen och så kollar vi, eller bara berätta lite grann. Alltså preloading så hade de en koncentration av bikarbonat i blodet på 25. Mm. Allihopa hade 25. Efter laddningen, alltså den akuta laddningen, så hade de som körde akut laddning 35. Alltså en höjning med över 35%, det blir nästan, tror jag. Ja, ungefär mellan 25 till 35, och det borde bli det ju 50% där. Ja, de höjde från 25 till 35. Ja, det är ju 50%. Varför ska vi alltid räkna matte? Jag vet inte. Vi löser den här matte-grejen. Nej, vi är dåliga. Vi kan bara säga liksom att det blir en höjning med 10 enheter. Ja, precis. Och så lämnar vi det vid. Men det är inte kul. Det är inte kul. 10 millimol. Ja. De som körde VC-laddningen ökade även de. Placebo ökade inte. Surprise, surprise. Men de som, alltså oavsett ifall det var med laddning, akut laddning, serieladdning eller inte, så sänktes allihopa givetvis efter de här tuffa intervallerna. Eller tuffa performance trial testet. Och anledningen till att även då kan vi bekräfta att även placebon fick en förhöjd nivå utav bikarbonat är ju för att alltså det uppregleras ju när du kör intervaller. Ja, det är absolut. Så även här post-loading, så även de som fick placebo hade ju en förhöjd nivå utav bikarbonat. Ja, men den var verkligen inte signifikant. Kolla, 25, det är typ 25-26 liksom. Den är inte signifikant. Men däremot, du får ju ökade nivåer för att du blir, alltså du utsätter kroppen för en syremiljö, då kommer kroppen hela tiden kanske att reglera upp det. Mm, lite åtminstone, ja. Ja, det är som betanin, du kommer att ha högre betaninivåer i kroppen, eller kranosinivåer egentligen kan det kan mäta, tror jag, av att du kör mycket intervaller. Alltså, man får inte mer koffein i kroppen för att man typ tänker på kaffe. Det är synd. Nej. Men man kan säga så, alltså, skulle man då lägga en tuff tävlingsperiod, en tuff träningsperiod, men då kan det vara intressant om man kör flera pass per dagen att bara neutralisera kroppen, skicka på 5 gram bikarbonat och bara upp till homeostas, bli ett alkaliskt läge direkt. Ja, det verkar långt ifrån vara farligt i alla fall. Mm. Vad kostar bikarbonat? Det är gratis, det är ingen som har det. Det borde ju vara, magen det borde, rasar ju. Det borde ju vara gratis, men man kan köpa en sån här liten burk. Jag tror det är 12 spänn för 100 gram sånt där. Ja. Så det är ju inte ens värt det. 12 spänn, det är 12 kronor för mycket för 100 gram. Nej, jag själv, alltså jag har i våran podcastutrustning idag står på en burk 5 kilo bikarbonat. Ja, faktiskt bara 4 kilo kvar. Jag har gjort slut på 1 kilo du, bikarbonat. Har gjort slut? Ja, just det, du han går ju vägen hela tiden. Jag kanske går bort ett halvt kilo. Ja, kanske gjorde.
Nej, men alltså nevertheless liksom. Acidosis eller pH-balansen i kroppen är intressant. Vi ska inte dra några stora växlar och säga att du kommer att få diabetes typ 2 med sämre insulinkänslighet och så vidare av en viss västerländsk kost. Men grönsaker och bra kost givetvis kommer göra att du har en bättre balans. Och tränar man hårt så kan det vara bra med att stötta till med bikarbonat för att verkligen ligga lite i en alkalos, buffra lite pH. Det verkar kunna vara någon liten teori kring det. Om du ska prestera mer. Om du ska prestera mer, väldigt nördigt detta. Kan jag alltid slänga de här klatschiga slogans-grejerna. Mm. Men det var inte så mycket mer med det. Vi får lämna oss där för stunden. Även för dig som är bikarbonat förälskad just nu. Ja, visst är det. Blev jag förälskad allt möjligt? Blev jag. Du är lite sådär, jag vet att man gillar, man kan bli förälskad i en sån här människa som man egentligen inte vill vara med. Alltså, att man kan vara förälskad, inte förälskad, men man vill vara tillsammans med någon som egentligen är dålig för dig. Ja. Och det är ju ungefär så det är den relationen du har till bikarbonat. Ja, verkligen. Alltså, bikarbonat slår mig. Du tycker om någonting som verkligen slår dig och du kan inte riktigt lämna det för att du får ändå någonting ut av det. Får vi ens dra sådana skämt? För den är lite magstark. Det kan vara typ så här kvinnomisshandel eller mansmisshandel. Ja, du kan klippa bort det här då. Nej, jag bara skojar. Nej, men bikarbonat är en liten hatkärlek. Ja. Det både smakar illa, magen blir upprörd, men jag springer snabbare. Så att det, när jag lyckas, då är det värt det. Då är det värt det. Och jag uppmanar allihopa till att testa det. Det skulle bli en zombie-apokalyps så vinner den som har tuggat mest bikarbonat. Ja, framförallt den som blir jagad upprepade gånger. Han kommer kunna springa iväg liksom såhär, haha. Ah, just det. Det är löparna som och triathleterna och cyklisterna med kanske om de hinner på en cykel som lever längst om zombierna kommer. Men å andra sidan så löparna är alltid de som hittar liksom, du vet, de här liksom, det ligger en död i diken någonstans. Ja, det är alltid löparna som hittar löpare som hittar liksom alla de här offren som ligger i diken och sådär. Så att alltså det väcker ju frågor kring ifall löpare är ett ont folk. Löpare och hundar. Ja, men de brukar ofta korrelera. De springer med hundarna liksom. Eller så springer de efter sina hundar som har gått lösa. Så kan det också vara. Så får man inte springa. Eller vad ska vi prata om nästa vecka? Det har vi inte riktigt bestämt. Det har vi visst. Har vi det? Jajamän. Har du bestämt det? Jajamän, jag har bestämt det. Nästa vecka ska vi faktiskt ta och gräva lite djupare i någonting som heter isotonitet och relevansen där. Ja, isotona, hypotona. Ja, vi har redan grävt i det tidigare poddavsnitt om gelbars och sportdryck. Men nu ska vi återigen nysta lite i det här med isotona drycker och vad är relevansen, hur funkar det? I bar gelavsnitt, jag tror inte vi pratar någonting om isotont. Nej, men man kan väl säga att en bar är ganska hyperton. En bar är extremt hyperton. Ja, vi ska inte spoila. Nej. Vet du vad? Fram tills dess så nu får ni ha en fantastisk vecka och tack så jättemycket för att ni lyssnade och sprid oss. Tycker och lämna en kommentar i artikeln. Ja. Vill ni att vi ska ta upp någonting här, diskutera det, bryta ner det, antingen så gör vi det ett helt avsnitt eller så svarar vi på kommentaren här, så måste vi ha in frågor. Ja, kolla då presteramera.com/bikarbonat. Och så skriver ni där i artikeln. Eller som vi alltid säger, googla prestera mer och bikarbonat. Annars så känner jag mig väldigt nöjd med livet. Kör high five för dagen. Tycker jag. Rate och reviewa, you name it. Ha det gott allihopa. Vink.